Nu ska jag ge några exempel på hur man räknar med negativa tal. Vi börjar med minus 2 plus 6. Det här minustecknet och den här parentesen runt betecknar att det är talet minus 2 som vi börjar på. Alltså talet som ligger 2 steg till vänster om 0 på en tallinje. Jag brukar ju ibland säga till er att ni kan tänka er en vanlig sån här termometerskala där det är minusgrader där och plusgrader där. Ibland är det lite lättare att tänka så. Minus 2 plus 6, om vi ska beräkna det, så börjar vi alltså på minus 2. Och så plus 6 betyder att vi lägger till 6, då ska vi gå 6 steg åt höger på tallinjen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi hamnar på 4 alltså. Man skulle kunna säga att vi hamnar på plus 4, men man brukar aldrig sätta ut ett plustecken framför de talen som är positiva. Utan man är underförstått att det är de som är positiva. Vi tar ett exempel till. Vi tar minus 2 igen. Och så skriver vi plus minus 6. Alltså vi har det negativa talet minus 2. Och så ska vi lägga till det negativa talet minus 6. Det här blir lite bökigt kanske att tänka sig i huvudet. Jag brukar tänka mig så här. Vi har ett negativt tal först här. Vi börjar på minus 2. Och sen ska vi lägga till minus 6. Det är ju ungefär som att man tänker sig att man ska lägga till en skuld. Något negativt, det kan ju vara som att man har en skuld. Och om man lägger till en skuld så får man ju liksom mindre än vad man hade från början. Så att om vi är på minus 2 och så ska vi lägga till minus 6, då blir ju det egentligen samma sak som att ta minus 2 minus 6. Alltså vi ska ta bort 6, vi ska lägga till något negativt, då får vi gå ännu mer bakåt. Vi är på minus 2 och så går 6 steg bakåt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi landar på minus 8. Man brukar ofta sätta en parentes runt negativa tal för att markera att det handlar om ett negativt tal. Att minustecknet står för att det är ett negativt tal. Det här minustecknet står inte för att vi ska ta bort 8, utan det står för att det är ett negativt tal. Vi tar ett exempel till. Vi börjar igen på minus 2. Och så tar vi minus 6. Det här är alltså inte ett negativt tal, sexan, utan vi ska ta bort 6 bara. Så att den här är egentligen det vi kom fram till här, det blir samma sak. Vi är på minus 2, ska ta bort 6 och då måste vi gå bakåt. Ska vi ta bort någonting så ska vi gå bakåt. Minus 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6 steg i den riktningen så hamnar vi på minus 8. Och då sätter jag en parentes runt också för att markera att det här är det negativa talet. Minus 8. Vi tar ett fjärde och sista exempel. Minus 2. Minus det negativa talet minus 6. Alltså minus 2 minus minus 6. Här blir det kanske ännu rörigare hur man ska tänka i huvudet. Vi är på minus 2. Men här kan vi också tänka oss som en skuld. Minus betyder att vi ska ta bort någonting. Och ett negativt tal, det skulle kunna stå för en skuld. Så tänk att vi har minus 2 och så ska vi ta bort en skuld. Och tar vi bort en skuld så blir det ju positivt för oss. Då får vi ju mer än vad vi hade från början om man blir av med en skuld. Så då kan vi tänka sig att då blir det ju som att det blir plus det där. Minus 2 plus 6 motsvarar det då. Vi är på minus 2 och ska lägga till 6. Då måste vi gå till höger på den här skalan. Minus 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och då landar vi på 4. Precis som vi hade här. Och då om vi tittar lite på det här. Nu ser det kanske väldigt rörigt ut. Men om vi tittar på det så ser vi att på två ställen här har vi tecken som är efter varandra. Det där minustecknet där och det minustecknet där står ju för att det är ett negativt tal. Det där minustecknet däremot står ju för att det är någonting vi ska ta bort. Så det är lite olika typer av minustecken. Det där plustecknet står ju för att det är någonting vi ska lägga till, något vi ska addera. Och tittar vi på de där två så ser vi att när det är två negativa, ett två minus efter varann, så blir det ett plus. Och har vi två olika tecken, alltså ett plus där och ett minus där, så blev det minusen till slut. Och det ger oss liksom följande regel att komma ihåg, att har vi plus och minus efter varandra,
så ger det att det alltid faktiskt blir minus. Det omvandlas till det. Har vi två negativa tal, eller ett minus och ett negativt tal, två minus efter varandra som vi har där, så blir det positivt. Och det här spelar ingen roll i vilken ordning. Det kan vara minus först och plus sen, det blir också negativt sen. Skulle vi ha två plus efter varandra så blir det plus. Det är som vi har här. Fast vi sätter inte ut ett extra plustecken för att tala om att det är ett positivt tal. Men det här kan vara det som är bra att komma ihåg när ni jobbar vidare med de här sidorna.